Come on.
De gör en kanonmatch. Det är en riktigt fin match. Ja. Det var nya korgar. De har en del av kanon. Vilket problem. Nu håller på i dag. Så det är en riktigt fin match. Yeah.
Come on.
Thank you.
Kom igjen, da. Och så är det ju inte bara där. Bara där.
Bort på mål, utmana.